Idag handlar vi mer online än någonsin. Pandemin har fått e-handeln att växa explosionsartat och inget tyder på att tillväxten kommer avta. Så hur kan du se till att dina produkter når fram redan nästa dag? Även när det oväntade händer. Med DHL som partner kan du komma igång och skala upp snabbt. Nå dina kunder i Europa redan nästa dag. Vi lagerhåller dina varor på flera platser för att nå dina kunder snabbare. Spåra alla försändelser från köp till leverans. Erbjud dina kunder smidiga leveranser och returer genom att använda en pålitlig logistikpartner. Få kontroll på kostnaderna med vår transparenta prissättningsmodell. Med DHL European Fulfillment Network kan du känna dig trygg. Vi når Europa nästa dag. Det kan du också göra.